lampa som står och blinkar uppe på avdelning 8. Och släck den då. Du, jag går och ringer Johnny. Altså, findes der rigtig kærlighed, eller er det noget, vi tror findes? Til de kræfter, du selv spille deres eget. Men du får få det monolog på os. Kom så, kom nu. Du får en, det er den ene chance. Ja, nu börjar du igen. Tondera. Jag åker nu. Häff vad du skrämmer. Hade du kul i natt? Det der må være så snak om på den tidspunkt. Det må ikke gå givet min scene i dag. Fanden har jeg lagt min mobil hen? Ej! Det är inte bara dina scener som kommer att gå galet nu. När du kommer hem så är inte jag kvar där. Det der må være så snak om på den tidspunkt. Hold nu.